Alla de V4:ans tredje avdelning, de kommer då här och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått där invändigt av nummer 1 Mojito Day, snabbare ute i banan öppnade, och nummer 4 Queen Neo, 5 Versace Broline och 8 Alert Vendil. Men det är 5 Versace Broline som är på väg att köra sig till ledningen här in i den första svängen, följt av utvändigen nummer 8 Alert Vendil. Sedan i andra spår 3 Dixie Dick som tvåa just nu, samtidigt som 8 Alert Vendil är på väg att försöka ta sig ner bakom ledande 5 Versace Broline och lyckas med det. Nu är det full fart på 6 Horizon Dugas här via tredje spår, kommer upp till 500 meter snabb inledning. Diskvalificerad nummer 7 Nadal Cougar med Ulf Olsson. Halvans passering på 09,5. Tredje par utvändigt till 2 Phoenix Brick. Där bak i andra spår sedan 11 Alfas Kennedy som är 4 i andra spår. Femte utvändigt 10 Papa Crow. Avslutar i andra spår gör 14 Joker of Steel. Men det är 5 Versace Broline och Joakim Lövgren som är på väg upp till första varvet. Travar 1000 meter på 1.12,6. Med 6 Horizon Dugas på utsidan här. Andra par 8 Alert Vendil, 3 Dixie Dick. Tredje par sedan 4 Queen Neo i par med utvändiga 2 Phoenix Brick och stöter 12 Beckham via tredje. 12 Beckham kommer farandes här via tredje spår. Stöter väl förmodligen ut nummer 2 Phoenix Brick. Galopp för 11 Alfas Kennedy i kön. Tvåa i tredje spår just nu, 14 Joker of Steel. Ut på sista bortre, det ledning för 5 Versace Broline på utsidan. Diskvalificerad nummer 11 Alfas Kennedy med Thomas Urberg. Galopp i andra ytter för 3 Dixie Dick, strax bara halvvarvet hem för 5 Versace Broline som har fått öppna tufft den första kilometern av Horizon Dugas nät på utsidan. Fram i andra spår som tvåa tar sig 2 Phoenix Brick. Där bakom 12 Beckham, ut i spåren provar också 14 Joker of Steel, men de har fortsatt längd att plocka på 5 Versace Broline. Galopp i rygg på ledaren 8 Alert Vendil. De är på väg in på upploppet, 5 Versace Broline leder. 5 Versace Broline provar mitt i banan, gör 2 Phoenix Brick som också galopperar. Då har vi en klar ledning för 5 Versace Broline före nummer 6 Horizon Ducags och 4 Queen Neo, men greppet det har här invändigt 5 Versace Broline. Diskvalificerad nummer 2 Phoenix Brick och diskvalificerad nummer 3 Dixie Dick och diskvalificerad nummer 8 Alert Vendil.
Resultat lopp 3, V4-3, lunchdubbel 1, Kalmarpostens lopp här, segrar program nummer 5. Versace, Broline och Joakim Lövgren på segertiden, 13,4. På andra plats, nummer 1, Mojito Day, Fredrik Persson och 3, nummer 6, Horizon Dugas, Robert Berg, ordningsföljemål 5-1-6. Versace Broline är uppförd av Broline International Aktiebolag i Svenljunga. Det är Sven-Göran Sjöström i Lindome som äger, tränare körd av Joakim Lövgren. Gratulerar. Tack så mycket. Vad säger vi om spetskörningen till att börja med? Jo, men jag var lite sugen redan innan start här att jag skulle kunna vara med och överta ledningen kanske och hoppas att sitta i fred en stund också. Så att, jag tyckte hästen var väldigt tapper i senaste starten och jag hade liksom förtroende för hans form, dagsform då. Så att jag var inte alls rädd för att prova han idag. Och tempot, det blev mycket högre än du tänkte misstänka. Ja, det är klart att när man sitter i ledningen och har kört en bit från start så vill man gärna pusta en stund. Men Robban ville hålla uppe farten och då fick vi bli så. Vad tänkte du slutvarvet? Det var ju Björn och var rädd för. Hans häst låg i hjälmen på mig hela bort långsidan och in i sista sväng. Så att tills han galopperade så kändes det som att det var det hotet jag hade. Och sen då när den försvann då var egentligen loppet över. Vad säger du om hästens utveckling i din regi? Ja, det har varit onödigt trögt i portgången tycker jag. Hästen kändes väldigt fin när jag började jobba med han och jag hade lätt för att galoppera och satt fast och slog i en vagn gjorde han. Och, ja, det var liksom sådär stolpe ut flera gånger på raken fast man kände att det här är rätt sort. Och framtiden, vad kan du tro det här var? En väldigt bra prestation idag väl? Ja, det var det. Och är man 4 år gammal och i form och sådär så är det klart det känns ju lite dumt att stå i sidan av ett derbykval på hemmaplan då, så att jag tycker han visar att han har moral och hjärta och lungor och just nu är han under utveckling också, så att om inte annat så för skojs skull så kommer vi nog derbypokala honom. Vad tror du om Racing Mange i sjunde avdelningen på V75? 8. Ja, åtminstone nedstruken nu. Han måste ju ha den där flytet och turen som inte händer så ofta, men som man får leva på det hoppet att det kan hända grejer i loppet som är till min fördel. Och hästen är nog tillräckligt bra för dagen för att kunna blanda sig i striden om man bara bjuds in. Oskar Ella, nummer 10 i loppet innan. Vad känner du där? Ja, det är också en väldigt gedigen tävlingshäst. Han har stort kunnande och han gör allt det jag ber honom om varje gång. Så att, väldigt bra lopp det där. Många kollegor som är sugna om segern där, precis som jag. Så att, det kan nog bli ett häftigt lopp. Gratulerar till det. Tack så mycket.